Jag kommer prata om lungprotektiv ventilation och det är ett evidensbaserat sätt att jobba med ventilatorn som har visat sig i flertalet studier förbättra patienternas överlevnad. Och vinsten av det här konceptet är allra mest studerat bland ARDS-patienter. Men man har även sett en förbättrad överlevnad hos andra IVA-patienter och man har sett mindre respiratoriska komplikationer och kortare sjukhusvistelser hos perioperativa patienter, alltså OP-patienter. Men hur följsamma är vi till det här konceptet som förbättrar överlevnad? Det här är LungSafe-studien, en stor epidemiologisk studie som undersökte ARDS-patienter i över 50 länder. Och där såg man att en av tre ARDS-patienter fick inte lungprotektiv ventilation. Så vår följsamhet till det här konceptet, det kan absolut bli bättre. Här har vi en sammanfattning av det lungprotektiva konceptet enligt vårt PM i Lund. Och det finns såklart olika mycket evidens som stödjer de olika delarna i konceptet. Första rutan, här, visar vilka mål vi ska ha när vi ställer in till dalvolymerna. Att vi ska begränsa både platåtryck och drivtryck. Och att vi ofta kan kompromissa med både koldioxid och oxygenering. Vi ska överväga att rekrytera i rätt tid till rätt patient. Och vi ska applicera ett tillräckligt högt pip som förhindrar lungkollaps. I vissa lägen kan det vara aktuellt med muskelrelax för att både öka synkronin med respiratorn. Men också för att minska syrgaskonsumtionen och koldioxidproduktionen. Och så ska man inte glömma att det finns fysiologiska vinster i många fall med bukläge. Speciellt vid måttlig eller svår ARDS. Men då börjar vi med tidalvolymerna. Låga tidalvolymer är den del i det lungprotektiva konceptet som har mest evidens bakom sig. Och det visar i flertalet studier att det är bättre att ventilera patienter med låga tidalvolymer jämfört med höga. Det jag visar här, eller 2017, kom det gemensamma amerikanska och europeiska guidelines som bland annat European Society of Intensive Care Medicine skrev. Och det handlar om ventilation av ARDS-patienter. Här rekommenderar man att börja med 6 ml per kilo, men att man kan gå ner till 4 ml per kilo men, och inte gå högre än 8. Man påpekar också att det fattas studier om var egentligen den nedre gränsen på tidalvolymerna ligger. Är det vid 4 eller kan vi tillåta oss att gå ännu längre ner? Och när vi ställer in tidalvolymerna så ska vi komma ihåg att räkna på ideal kroppsvikt. Vi ska inte ventilera fett och muskler. Och vi har den här hjälptabellen som är inplastad och hänger på varje ventilator inne på IVA. Och den är bra för att checka av lite grann att man ungefär ligger rätt. För tendensen är nog att man ställer tidalvolymerna för högt. Och då ser vi här att en kvinna som är 1,70. Hon är i bästa världar 61 kilo och hon ska då ventileras med 370 ml i tidaler. En man som är 1,70, han ska väga 66 kilo och ventileras med 400 ml. Så män ska ju ha mer än kvinnor, och det visste ni. Hampus visade innan servokompass, det är en liten hjälpreda som kommer finnas på servo-U. Och den plingar till och påminner oss om vi går utanför våra satta mål. Och vi kan ju välja själva hur många milliliter per kilo vi vill ha här. Och vi kan välja om vi vill ha drivtryck här i den här orangea eller om vi vill ha platåtryck. Jag vill bara påminna att när vi kör tryckunderstöd och tryckkontroll, då är det ju väldigt viktigt att vi kollar av vilka tidalvolymer de här trycken ger oss. Och man ska också komma ihåg att bara om man vänder patienter i sidoläge så kan tidalvolymerna ändras mycket av samma tryck. Men jag tror att servokompass kan hjälpa oss lite här så att vi håller oss inom de här tidalvolymsmålen. Med VKTS däremot, som är kanske vårt första ansvar om vi vill ha striktare koll på koldioxiden, då måste vi däremot ha koll på både drivtryck och platåtryck. Och när jag satte igång den nya servo så ser jag att
Default-inställningarna på platåtrycket är 50 och det betyder att respiratorn kan köra upp trycken utan att vi egentligen märker så mycket förrän det är upp till 45 och då börjar det plinga. Så det är jätteviktigt att när du kör VKTS att kolla in vilka platåtryck är inställda på respiratorn.